Hej allihopa! Välkomna tillbaka till kanalen. Idag ska vi göra någonting riktigt, riktigt skoj. Vi ska gå ut och spela 18 hål på Augusta National här på min simulator. Vi drar igång på en gång. Jag har satt greener och allting på tävlingsinställningar. Så att det kommer spelas väldigt, väldigt tufft. Börja med en spoon här på hål 1. Lite överdrag kanske. Men det är anledningen till att man väljer spoon just här på ettan. Se. Okay. Så ut som den stannar precis på fairway. Ska vi se, 171 meter. Jag satt även på söndagspinnar här. Så att ni som kommer kika i helgen kommer kunna känna igen er. Ska vi se, den här pinnen behöver man vara strax vänster om. Inte rakt på, Mattias. Kör! Ni som kan banan här vet att det är lite av en falsk framkant här på ettan. Men jag lyckades komma undan med det helt okej. Okay. Ha lite gimmicirkel där framme för att det ska gå lite fortare. Ah, bra försök. Stabil start här på ettan. Tvåan kanske. Ett av de absolut mest kända hålen på första nio. Slår man en riktigt bra drive här så kan man få otroligt mycket rull på den här rackaren. Vi ser vad vi kan hitta på. Var den precis som jag ville. Perfekt. Kommer ni se, den där kommer rulla i all evighet. Jajamän. Kör vi bollen. 180. 78 meter. Ni som kan banan, ni vet att precis vänster om pinnen så kommer den att fida ner mot flaggan. Så jag tänker här en liten fejdad järncheck så borde vara perfekt. Startar en vänsterkant green. Se om vi inte kan fejda in den mot flaggan. Behöver köra dock. Kör! Ah. Men det säger så här. Det finns sämre ställen på det här hålet att ligga på. Splasha upp den här bara. Stabil start. Trean är då ett intressant hål. Där man gärna antingen spelar fram sig. Eller försöker få lite längre in. Men med den här flaggan på söndagarna. Så är det rätt bra att ha lite längre in. Så jag slår en järnfyra här från tiden. Precis kort om bunkrarna, tror jag. Perfekt. 111 meter. Borde vara en perfekt 52 här. Här greenen kort vänster där Scottie Scheffler drog sitt kända slag. Han lyckas bampa den in i väggen och sen upp i hål. Men jag ska försöka slå den hela vägen upp till pinnen. Stanna. Vi ser här dagens första putt. Vi ser här. Som sagt, jag satt greenerna på 13 på stimpen. Vi ser om vi kan hitta lite känsla. 7 meter, faller lite vänster. Måste hålla upp den lite mer där, Mattias. Okej. Stabilt par i alla fall. Kommer vi till fyran. Ett av de tuffare hålen på första nio.
behöver slå en hög fejdad järntrea för att ha någon chans att få den här att fastna vid flaggan. Korta bunkern är inget dåligt ställe att ligga dock. Men vi provar. Bästa skott någonsin. Det här slaget kan ju då se väldigt, väldigt tufft ut. Men om jag trycker igång den här värmekartan så ser ni att lite lång vänster kan jag faktiskt ta flagga eller ta bollen och komma tillbaks till hålet. Så att vi provar det. Slår den lite långt och lite vänster. Eller så slår vi den rakt på flaggan. Kan man också göra. Bra par, Mattias. Okej. Femman. Ett hål som de byggde om här för några år sedan. Var ett relativt enkelt hål på första nio. Och nu är det så jäkla långt så att det har blivit ett av de svårare hålen. 470 meter par 4. Nej. Håll. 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 Där nere är vi ordentligt mask, Mattias. Aj, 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 aj. Knacka ut den här på fairway. Ska vi se här om vi kan bara få ut den i spel igen. Slår man en dålig drive så får man lida pin ibland. 96 meter. Perfekt avstånd. Se om vi kan rädda ett par här. Den tuffare vägen. Full 56 grader är det för mig, för er som undrar. Spin. Spin. In då. Visst. Kom undan med den rackan. Sexan. Inte kanske det mest minnesvärda hålet på Augusta. Men ett av de absolut bästa golfhålen. Framförallt när pinnen står här uppe till höger. En liten platå där uppe som är rätt svår att träffa. Sen ska vi försöka fejda en järnsexa upp till den. På pappret slår den precis så som jag ville. Oh, fint golfslag. Birdie. Börjar vi komma in i något slags flow här. 200 efter 6. Första nio som de flesta vet. Lite av en transportsträcka. Sedan börjar det på riktigt med Amen Corner. Håll. Håll. Oh, bra studs. Vi ser, blir lite dum kameravinkel här, men det ser ut som jag faktiskt har en vinkel in mot flaggan. Lite uppför, så jag tror jag måste ta en 8 istället. 145 meter. Lite uppför, litet backstop bakom flaggan. Se om vi kan slå en liten fejdad 8. Hårt stöt. Oh. Kom tillbaka. Kom till, kom till. Okej. Okay. Snabb putt här på sjuan. Faller inte jättemycket. Däremot så måste jag vara lite försiktig med hastigheten på den här. Jag har ungefär 3 meter till duken här. Det var en 7 meters putt. Jag nådde knappt in i duken och ändå så går den nästan för långt. Så snabba är grinerna på Augusta. Ska vi se här. Hål 8.
bunker upp på högersidan. Man vill gärna flirta med den lite grann för att kunna gå på två sen. Men jag ska försöka slå bara en bra lång drive. Håll dig vänster. Håll dig vänster. Gör någonting speciellt. Här har vi då en lyx med simulatorgolf som proffsen inte kommer att kunna dra nytta utav. Jag kommer nog kunna slå en spon upp ur den här bunkern. Men i verkligheten så är det otroligt, otroligt tufft. Men vi provar. Okay. Lite väl safe kanske. Men jag har lämnat en bra wedge-möjlighet in här. Mot kanske det enklaste hålet. 208, par 5 med den första 9. Är definitivt de man måste ta vara på. Ta till bollen. Ska vi se om det är dags att sätta en putt. Än så länge så har det bara varit gimmis. Ser ut att vara en ganska görbar putt. Lite nerför. Men faller inte speciellt mycket. Får sikta lite högre. Åh ja. Perfekt. Vilken jäkla start vi har fått. Första 9. Vi ser gärna en liten drå här på 9. Alldeles perfekt. Kommer inte ha mycket mer än en sandwich kvar därifrån. Kanske en 52 upp för backen. Härifrån är det då alltså en slalombacke upp till greenen. 100 meter. Spelas 10 meter uppför. Vi klappar till den här racken. Lite vänster, men du borde få ett litet, borde spinna höger. Kom då. Nästan. Se om vi kan jaga i en putt här på 9 och gå till 4 under efter 9. Det vore något. 3 meter, lite nerför. Måste vara lite delikat med det. Visst. Fantastisk första 9. Kika på skålkortet här. En felfri första 9. 4 birdies, 5 par, 32 slag.